faktiskt. Fast det är många som, det är, man märker vilka låtar som folk har hört. Ja. Men jag tycker det är kul att blanda. Det är ju, ja, det är roligt att spela nytt också. Sen kommer ju nya skivan och blir väl, ja, vi lär nya låtar på den då. Lika bra att vänja folk vid det, redan om 5 år framöver. Ja. Men ni har hållit ihop hela tiden, eller? I stort sett. En liten förändring. Okej. Okay. Ja, ni... Sen har du en former member av Rotvälta bakom där också. Ja, det är faktiskt han, ja. Han zoomar in lite mer. Är det han som är turnéledare nu, eller? Nej, han är tillfälligt sjukskriven. Jaha, okej. Så att han är fortfarande medlem i Rotvälta. En gång medlem, alltid medlem. Ja, det stiger lite i det. Särskilt när det gäller Janne. Han är en sån stabil kille som man alltid vill ha med. Så annars får han väl börja laga sladdar och sånt. Ja, det är jävligt bra på faktiskt. Han kalsonger. Men så har vi Niklas också, är relativt ny. Också. Ja. Vem började du? Ja, alltså, ja, det var ett år sedan kanske. Ja. Min första spelning med Rotvälta var ju en riktig aha-upplevelse, måste jag säga. Alltså vilket drag liksom han... Jag trodde faktiskt inte att det var liksom att folk sjunger med i original, det är ju trevligt. Vart var det? Det var på båten. Åh, oh, det är båten? Ja, visst. Just kommer ihåg att Thomas sa, vi är lite bortskämda med det där och det håller ju i sig liksom. Ja. Var man än spelar så känner folk igen liksom musiken. Hur ska man vara för att få spela i Rotvälta? Ja, det är snyggheter, för det saknas ju innan då liksom. Så okay. Jag tror att det var därför jag var riktigt trevlig. Du fyllde den platsen då? Ja, så tror jag. Var det någon av grabbarna som var snygga då? Ja, han längst fram då. Sången? Ja, han är het. Oj, han är het också! Oj, oj, oj! Ja, men jag får tacka så mycket! Ja, varsågod! Andreas som har precis börjat lira, vad var det för egenskap som gjorde att du fick jobbet här då? Ja, det är nog för att jag är otroligt snäll, tror jag. Det är nog min största egenskap. Nej, men det är kul. Jag har aldrig spelat reggae förut. Och har vi sagt det heller? Första jag får inte uttala namnet heller. Jag vet inte, hur ska man säga då? Får jag? Säg som du säger. Reggie. Okay. Reggie. Ja, första gången jag spelade Reggie när jag kom in i det bandet. Han får ångest här och säga vad han spelar. Tur i oturen då. Men Jan Wikström här, han fick bli med sina handledare och behövde break ett tag. Så då fick jag chansen. Alltså jag ursäkta att bryta emellan, men jag tror faktiskt att det avgörande var nog faktiskt din gång på E4:an. Faktiskt. Ja, gick på bilköerna där. Jo, men där var det faktiskt. Jag känner he's the man. Ja, jag var inte riktigt accepterad, men så var vi på en liten turné här till Småland i somras. Och... Nej, kan inte någon annan berätta? Det var väl på vägen då till Jönköping som det var en trafikolycka då, så det var ju stillastående där en timme säkert, va? Ja, och rullade fram. Ja, rullade jättesakta och då helt plötsligt så ser man Andreas kliver ur bilen och börjar gå. Alltså han är riktigt nära tävlingsgång. Förlåt, jag skulle... Vi snackar alltså Bosse Gustafsson, svensk OS-medaljör igår. Ja, just det. Ja, vi har då kommit till den biten där jag ska gå ut och prata lite och intervjua ungdomarna om kvällen och fråga dem hur det har varit så här, om det har varit trevligt. Så häng med! Ja, jag är då alltid killen som ska göra bort mig, ha det kul och trevligt. Men vad gör man inte för ungdomarna på Cosmos och Club Nova? Ja, då står vi här med ett gäng tjejer som hänger på Club Nova ikväll. Hej, vad heter du? Linda. Har du trevligt ikväll? Ja. Vad tyckte du om Rotvälta då? Va? Vad tyckte du om Rotvälta? Jo, de var väl bra. De var jättebra? Ja. Finns det något speciellt band du skulle vilja se som kommer hit? Jag vet inte. Skulle du vilja se något speciellt band som kommer hit? Nej. Nej, ingenting alltså. Barnen och ungdomarna vill ha renodlat disco. Hej på er, har ni kul? Ja, verkligen. Tyckte ni Rotvälta var bra? Ja, det är bäst. Ni gillar reggae eller? Absolut. Namnet Rotvälta, liksom, var kommer det ifrån?
Vem kom på tanken? Det är väl en blandning då mellan jamaikanskt och svensk på något vis. Root med två ord, det är väl, står väl för ja. Reggae-kopplingen och sen vänta lite svenskt där. Eller hur? Jag skrattar åt mitt eget ut. Jag tänker på uttalet hela tiden. Ja, men han har problem med uttalet eftersom inte han är Darmos. Jaha, okej. Okay. Ja, det är ju vårt yttersta för att han ska bli det. Lite människa. Ja, det måste jag säga, det är jag stolt över att komma in så här utan att vara dalmas. Jag fick höra lite riktigt svagt att ni var på resa till Jamaica och USA. Mm. Hur har den varit då? Ja, jättefint. Har ni spelat också då eller? Ja, faktiskt. Mm. Det var inte planerat att vi skulle spela på Jamaica, men det blev så. Okej. Okay. Av en slump. Ja. Vi fick två spelningar men på samma dag. Satt i baren där och började snacka lite. Det var väldigt exotiskt med svensk reggaeband verkar så, för de spelar faktiskt våra skiva. Aha. Okay. Hela veckan nästan på en klubb. Mm. Men var det en stor spelning då eller? Nej. Det var helt okej. Det kunde ha varit större, för det var ju såna här amerikanska studenter som var där och skulle käka någon buffé, men amerikanerna är så jävla slöa och det tar så lång tid allting. Så de missar ju liksom värsta rusningen. Mm. Det var väl typ att de hade ett band på handleden, amerikanska turisterna, så visste de att klockan 9 då går bussen till nästa ställe och sen går de runt. Så vi skulle ju ha spelat före dem innan de drog, men... Men det var på stranden och det var liksom... Det var svarta, vita människor som stod och lyssnade på musik och det var härligt. Det var stämningsfullt. Ja, det var det. Ja, det är trevligt ikväll då. Ja. Vad tyckte du om Rotvältar då? Vad bra, vad bra! Du tycker om reggae? Ja. Tjena, vad heter du? David. Har du kul ikväll då? Nej, inte speciellt. Du har inte det? Varför det? Jag vet inte faktiskt. Är det för lite tjejer? Ja, kanske. Ja, men vad tyckte du om Rotvältar då? De var duktiga. De var duktiga? Ja. Känner du igen någon av låtarna eller? Ja, någon kanske. Okej, men om jag ställer frågan så här, vad skulle du vilja att vi gjorde här då för att det varit roligare på kvällen? Jag vet inte riktigt. Det vet du inte heller? Nej. Oj, oj, oj. Jag ska försöka knäcka den åt den i alla fall. Tack så mycket. Tack, tack. Hur gamla är ni? 13. 12. 12 och 13 år. Har ni kul ikväll? Ja. Är jättekul. Ja. Rotvälta, var de bra? Ja. Om ni skulle få ta hit vilket band ni ville, vilket skulle det bli då? Eller grupp eller person? Kelly Clarkson. Okej, du då? Jag vet inte. Vad sa du? Jag vet inte. Okej, tack så mycket! Hej på er! Har ni kul? Ja. Varför det? Känns så bara. Okej, känslan är rolig. Varför är du kul? Det är bara kul. Ja, det är bara roligt. Finns det någonting som Club Nova och Cosmos ska göra bättre för att det ska bli ännu roligare? Nej, inte vet jag. Ingenting? Du då? Jo, då ska ha det fler gånger. Oftare. Du tycker det? Oftare alltså. Men tror ni att det skulle komma lika mycket folk då? Ja, oja. Tjena, vad heter du? Jonas. Då var det här hela kvällen, eller? Ja. Har du haft kul? Ja. Skitkul, eller? Ja. Nej, jag skojar bara. Har du haft kul ikväll? Ja. Ja, vad var det som var det bästa? Något speciellt? Rotvälta. Du tyckte de var bra? Ja. Någon speciell låt? Nej. Ingen. Men de var bra i alla fall. Ja. Du tyckte det gunga? Ja. Det gunga väldigt mycket? Ja. Har du hört dem förut? Ja. Ja, har någon skiva med Rotvälta? Ja. Jaha, vilken då? Nej, ja, jag vet inte vad den heter. Men den är bra i alla fall. Jo. Tack så mycket. Varför hade du så kul ikväll? Rotvälta var? Mycket bra svar. Vad heter du? Elin. Tack så. Jessica och Amanda, kom lite närmare. Du måste vara med i bild här. Hur tar ni er hem nu? Åker bil. Kommer mamma och pappa hem till er? Ja. Det har varit lite fnittrigt här, men det är så det kan bli ibland. Kvällarna var det bra, eller? Nej. Inte? Det var inte bra. Varför var det inte bra? Det var tråkigt. Var det lite folk? Ja. Okej. Men det blir mer folk nästa gång, jag lovar. Aha. Vet ni när nästa disco är? Nej. Fjärde. Om det är en månad. Fjärde december. Ja. Kan ni sjunga på någon låt? Ja. Nej, nej, nej. Det ska vara någon från Rotvälta. Cool. Ja, fortsätt då. Och så vidare.
Ingen annan. Nej, vänta, var det inte... Nej, men det var en sjösvensk låt de sjöng också. Som fångar mitt hjärta typ. Du kommer inte ihåg vad den heter? Utan dig eller något? Ja, något sånt där det var det. Okej. Ja, jag har ingen aning. Menar du, kommer du, kommer jag? Ja, jag tror det var något sånt. Kommer du, så kommer jag. Varje natt och varje dag. Det är bra, grabbar. Ni har haft kul i alla fall. Ja, Rotvalt är bäst. Som ni var. Syns vi nästa gång? Ja, alltid. Jag vill i alla fall tacka för mig. Jag hoppas att ni har haft riktigt kul. Och jag hade riktigt kul med in i logen med Rotvälta. Det var en upplevelse att få prata med dem, intervjua dem och ha en trevlig kväll. Glöm inte av att gå in på www.klubbnova.se. Alltså www.klubbnova.se. Kolla in mingelbilder, reportaget och såna här saker. Tack för ikväll. Kommer du så kommer jag. Varje natt och varje dag. För om man vet vad man vill ha, blir det alltid som det ska. Kommer du så kommer jag. På den mikrofonen. Kommer du så kommer jag. Varje natt och varje dag. För om man vet vad man vill ha, blir det alltid som det ska. Kommer du så kommer jag. Skitbra. Ja, just det. Tack så mycket. Kommer du så kommer jag. Varje natt och varje dag.